God morgon gänget. God morgon. God morgon gästen. God morgon fröken. Tanner. Men är inte Johan kvar där inne? Ja, nu är klockan 8.01. 02. Håller vi på med? Det var inte på. Hur långt ska vi springa? Vi tar igen. 47. Vi sa 47. Fortfarande 47. Det var inte. Nej. Det har inte gått upp eller gått ner. Det blir bra. Det här måste vara några gravkullar. Eller va? Vi backar. Det här är någon sorts topp. Det är sjukt högt. Ja. Ja. Precis, här är verkligen så här ljud på. Ja, här är ljud på. Ja, det där ser så jävla nice ut. Oh. Måste ju fånga liksom. Så, det räcker. Här går Skåneleden. Ja. Som att vi inte kommer få någon strand sen. Nej. Då vänder vi. 15 kilometer. Det är lite sånt här. Du kan inte göra en mildare. Mysigt med lite dödens zon, liksom uppvärmning. Verkligen. Jävlar, nu har flugorna hittat till mig alltså. Ja, förlåt. Det var pjong. Det stod. Hur mår vi? Det är härligt. Vi borde få en härlig nedförslöpa snart mot vattnet. Men här är det ju. Här är det. Och så står det privat. Ha ha ha.
Ja, precis. Runt omkring där, både söder och norr om är det så här lite mer skogigt. Och jättebrant. Ja, det är Kullaberg. Ja. Det verkar bra. Vad säger vi nu då? Nu är vi vid Hovshallar, vi har kört 3 mil. 3 mil, 2 mil kvar. Det ryktas att de ska vara platta. Det ryktas att de här och det ryktas om att det är 2 mil. Ja. Vi får se vad vi landar på. Det har en dag full med överraskning. Det har gått från 47 till 50. Vi får se vad det slutar på. Det blir bra. Ändå jag vet det, det är garanterat någon typ av glass eller kalldricka. Yes, ses i Torekov. Som värsta truppen kommer in. Man fick ju stanna och vänta lite. Han syns ju knappt på filmen. Nej men alltså Kullarhungmannen, första 100, det är ju bara transport alltså, typ väg. Var det så det var? Det är liksom the place. Helvete. Det som jag har kämpat hit alltså. Det har vi faktiskt. Vi förtjänar in och kallar. Jaha, konstigt kommer det upp. Åh jävlar vad brant det var där. Vad som har släppt ett berg i vägen. Det här var bra. Det kändes som en bra paus. Bra paus. Good shit. Hur långt har vi kvar nu då? 11 kilometer kvar. Och alla är aspigga. Det är så himla bra. Och det kommer bli så bra med 44 imorgon. Det är framförallt det känns det som att det är. Vill du ligga först och så? Ja, men man kan ju testa det. Sitter vad jag ska. Där. Hej. Hej! Tjenis! Får jag gå här? Förlåt! Nu måste vi göra en glad uppdatering här. Så. Ja, vi har 5,5 kilometer kvar. Där vi har sprungit 44,5. Och vi mår... Ja, helt okej! Ja! Ja! Hur går det Marcus? Det går bra! Det är varmt! Och det är långt! Det blir bra! Snart fotboll! Jopp, jopp, jopp! Var du? Det är bra! Det är bra! Det är 3 kvar! Du verkar det är 3! Ja. Jag tror faktiskt att det är snarare 4. Hur mår du? Det är varmt. Det är varmt dock. Ja, du ser pigg ut fortfarande. Inte just nu, men... Vad tog tärn i vägen? Bra. Okay. Yes. Jag har kört 46 kilometer. 4 kilometer kvar. Jag är helt kokt. Helt kokt, rökt, stekt. Tanner. Looks okay.
Men nu bara rulla i mål. Jävlar. Anders, hur mår du? Oj, oj. Det gör ont nu. Det gör Stefan. Trött och varm. Fuck, jag tror att vi alla är lite trötta och lite varma. Micke, ja. Hur mår du? Lite trött, lite varm. Och jag. Och jag. Ja. Det är nästan. Bort och peka bort den här. Jätteroligt. Såhär, Sam och jag. Jag vill berätta sanningen. Jag har aldrig varit så här trött. Det var trevligt att uppleva det. Tack. Ja, tack rundan, tack vädret. Nu ska vi bada. Hon närmar sig lite långsamt så här. Kryper upp. Jag rör mig någon sorts ultralapid.